It's nice to see the men real, I suppose, after seeing them on television. This is an exhibition. Yeah. I don't know, just by chance I want to see the Royal Palace. Det har varit jättemycket folk. Många tanter som är oerhört intresserade. Well, I was just telling my daughter I wish I had some place to go that I could wear one of those dresses. Ja, männen brukar ta en stol och sätta sig längs väggarna, men det är en hel del karlar också som tycker det är kul. This is schön, also. Ja, traumhaft. Jag har sytt något liknande, men kanske inte så vackra som de här. Ich könnte mir meine Frau auch sehr gut darin vorstellen, aber all of them are very beautiful. Här står vi bredvid drottningens premiär Nobelklänning. Det var min allra första klänning som är sytt från Dior. Den är väldigt fint sytt. Med små stygn och den är en underbar tyg också. Så när man rör sig så är den väldigt livlig. Och jag kom så väl ihåg just den här klänningen. Därför att jag väntade ju faktiskt kronprinsessan då. Men det visste ingen. Så bara kungen och jag visste det. Så det är mycket som gömde sig bakom den här klänningen. Så den är alltid speciellt för mig. Varför blev det Dior? Dior hade ju också sett min bröllopsklänning. Så det var en naturlig för mig att välja och be dem att göra mitt första klänning här. Hur går det till det här när man bestämmer sig för tyg, modell, designer? Är det en lång process? Ja, ibland är det det. Och ibland är det ad hoc när man ser ett vackert tyg och ett tyg som har ett vackert mönster. Så försöker man komponera kring det tyget. Så det ligger mycket arbete bakom en sån klänning. Hur mycket inflytande har drottningen över utförandet, hur de blir? Ja, det hoppas jag. Sista ordet är alltid ert. Ja, nej, det är ett samarbete och jag älskar mina klänningar och använder dem gärna. Det är som gamla vänner. Hur ofta används en sån här klänning? Ja, de har jag använt egentligen alltid först på statsbesök. Som jag tycker är det viktigaste. Vi har ju Sverige, det är ju statsbesök utomlands. Också besök här i Sverige. Och sen det näst stora evenemang är ju Nobel. Och då använder jag de klänningar i Nobelsammanhanget också. Det är frack och det är pomp och circumstances. Så det är ju väldigt stort. När man bestämmer modellen, hur mycket avgör det utseendet det faktum att man ska ha ordensband och så? Det är alltid en stor fråga. Ordensband ska ju bäras från en viss sida. Sen har det en viss färg. Sen finns det vissa regler också. Man måste ju visa ordensbandet. Så det är ibland lite praktiska detaljer och lösningar som behövs för att verkligen att det ska se ordentligt och riktigt ut och vackert också. Så det är inte alltid så lätt. Smycken, accessoarer, när väljer man dem? Det beror på modell och det beror på tyget och färgen och var det är någonstans också, vilken grad av finheten, om det ska vara stor och pampig, om det är en stor fest som statsbesök till exempel. Det är klart, det ska man ha. Då representerar man Sverige, då ska man verkligen ha de vackra smycken. Ibland frågar jag kungen vad han tycker. Så det är ett samarbete på alla håll egentligen. Har han någonting att säga till om när det gäller klänningarna också? Ja, han är mycket, han har väldigt balanserat smak, han är mycket god rådgivare. Och han är intresserad? Han är intresserad och så ibland frågar jag, vad tycker du, ska du ha den eller den, vad tycker du passar bäst och så vidare. Men är det klänningen som går före smyckena eller kan smyckena bestämma hur klänningen ska se ut? Det finns klänningar som jag har sett efter smyckena som jag tyckte var viktiga att ha just den dagen. Hur gammalt är drottningens mode- och klädintresse? Jag frågar alla flickor. Så det tror jag. Det,
Jag tror som tvååring börjar man redan veta vad man vill ha. Om man vill inte ha kjol, om man vill inte ha flätor eller vad det nu är. Så när jag tänker på våra barn så var det ganska tidigt i den åldern, redan 2-3 år, att man har vissa idéer. Som tonåring är det många som syr sina egna kläder. Oh ja, det gör det också. Vad blev det för något? Ja, det blev kjolar och det blev en klädning också en gång. Sen syr jag mycket barnkläder. Och jag tyckte det var roligt. Ja. Det är roligt att göra saker med sina händer. Det är det. Nu har vi kommit in lite på hantverket. Och drottningen nämnde här att det är väldigt mycket jobb med en sån här klänning. Hur mycket är handsytt och hur mycket kan man göra på en maskin på den här sortens toaletter? Alltså, vad jag tycker är viktigt är naturligtvis alla faller och så vidare, att det ska vara handsytt. Jag vet att det är väldigt modernt idag att man gör det med maskin. Men kanske jag är lite gammaldags där. Jag tycker det ska vara kvalitet. Jag tycker min mor sa alltid att man ska kunna vända klädning. Så det ska vara lika vackert inuti. Men mode är ju som den är. Den förändrar sig och smak förändrar sig och så vidare. Det som våra föräldrar kanske tyckte skulle vara förfärligt och omöjligt. Att man har så slarviga sömn och det franser och allt. Men när man ser det på unga flickor så är det ganska snyggt egentligen. Så det, man vänjer sig också. Men det här var Dior. Hur många gånger måste man åka till Paris och prova? Nej, det är så. Jag har ju inte så mycket tid. Så jag försöker att organisera det lite. Jag har berättat vad jag behöver. Det är sånt som många satsbesök, det är sånt som många luncher och middagar och så vidare. Så jag tittar lite hur ser året ut. Så kommer de med förslag och ritningar och tyg och så vidare. Så har jag en dag reserverat för det. Och sen är de vänliga att åka hem och förbereda det. Och så kommer de tillbaka en gång med stora väskor. Och då prövs det hela dagen. Så jag har reserverat den andra dagen. Då. Och ibland behövs en tredje sammanträffande också. Vad får en sån här klänning kosta? Det beror på tyget väldigt mycket. Sen beror det naturligtvis också på hur komplicerat den är att göra. De har ju också sina arbetstimmar som naturligtvis går in i priset sen. Men jag tycker att balansera det lite genom att jag ber dem att sy det så att jag kan förändra det. Jag kan byta detaljer. Jag kan byta kjolar med överdelar och andra, en annat skärp eller andra blommor eller ja. Oh. She must have had a she has a gorgeous figure and I love all those dresses. Det finns ju en gemensam nämnare i de här klänningarna. Det förefaller mig som om midjemåttet är samma. Ja, det är samma. Sen 30 år. Det är ganska fantastiskt. Hur går sånt till? Jag tror jag har mycket program som man håller sig i trim på det sättet. Jag gör inga särskilda våldsamma ansträngningar. Det gör jag inte. Det är kanske bra gener. I think I prefer the ones that were from Copenhagen, the designers, I think. I looked at some of them from Paris, and I know the Queen has to kind of share her, take dresses from different countries to, you know, for goodwill and for, you know, but I just find that the ones that were from Copenhagen were simple, plain and gorgeous. Den första klänningen på den här utställningen är gul, den nyaste är blå. Det låter väldigt svenskt. Jackie Kennedy brukade få kritik för att hon ville åka till Paris och köpa sina klänningar och inte använda amerikanska designers. Det är bara 3 svenska designers som har jobbat åt drottningen. Vad beror det på? Ja, det är också en fråga hur praktiskt det är. Alltså min första svensk designer var ju Olga Persson. Och hon fanns i Stockholm. Och hon hade sytt för prinsessan Kristina och också prinsessan Sibylla. Och hon kunde ge mig goda råd. Och så hon har sytt den här klädningen till exempel. Det är mycket arbete bakom det.
Jag väntade Carl Philip och jag visste att det var lite svårt med midja och så vidare, så att jag valde då ett tyg i diagonal. Och det tyckte den flöt så fint. Det blev så bra. Man kunde dölja väldigt mycket och ändå var det livligt när man rörde sig. Och, så jag trivdes väldigt fint med den här klänningen som Olga hade sökt. Så bägge de här två klänningarna är i hemlighet mammaklänningar? Ja, det kan man se. Flest klänningar här på utställningen har gjorts av dansken Jörgen Bender. Hur fick ni kontakt med honom? Varför blev det han? Ja, det är en underbar historia därför att drottning Ingrid, som är kungens faster, hon har verkligen varit en mentor för mig. Och hon hade Bender som skräddare. Och så ringde hon en dag och frågade om jag inte ville träffa honom. Bender var ju en oerhört skicklig, fantastisk skräddare. Och bara hans broderierna var ju underbara. Som om man går in i detaljer, de alltså härliga broderier. Och han var en mycket vänlig person. Han var inte så långt borta, det var bara i Köpenhamn. Så det var inte så besvärligt för honom att komma. Så han kom i sina stora väskor och hjälpte mig väldigt mycket. Och sen tyvärr dog han efter många år. Så, men sen har drottningen hittat Jacques Sender. Hur hittade ni honom? Ja, det var på referens. Det var en väninna till mig som hade träffat honom. Och han hade sett för alla stora hus i Paris. Déjà, j'ai eu toujours beaucoup de plaisir à l'habiller parce que c'est une très jolie femme et qui est très facile à habiller puisque elle est mince, elle a beaucoup d'allure, elle fait très royale en fin de compte. Et... Det är mer också en slump ibland. Det finns inga riktlinjer. Man hör om en person eller man ser ett konstverk hos andra. Så frågar man, vem har designat din klänning? Det är lite slumpaktigt också. Jag är stor beundran för de konstverkarna som skapas. Cette robe-là, entre autres, c'est une dentelle qui est toute rebrodée de pierreries. Et toutes ces dents-là, tout ça, c'est ce qu'on appelle des incrustations. Donc c'est découpé et replacé sur le tissu, sur le fond. Comme ici, c'est tout... C'est tous des motifs qui ont été découpés et réincrustés sur la robe. C'est une robe, il faut compter une centaine d'heures de travail. Vad händer när man spiller? Tja, det ska man undvika. Går det att tvätta? Ja, skämtet går det ju. Men det är då efteråt. Så det ska man försöka undvika. Har drottningen spilt någon gång på någon Nobelfest eller så? Nej, det tror jag inte. Nej. Den här klänningen kommer att bli den mest sedda genom de officiella stillbilderna som sitter uppe runt om i världen på alla ambassader och så. Vad känner drottningen för den idag? Jag ser en mycket vacker klänning. En härlig färg som kanske inte passar alla, men jag har ju tur att de flesta färgerna kan jag bära. Jag ser en klänning som var underbar. Broderier om man tittar på detaljerna. Och det är alltså Bender som har gjort det. Och här om man ser hela kaskaden av pärlorna och som formas till en blomsterkvist. Och det är väldigt vackert. Jag ser stora armar som kanske nu inte är modern, men det var då. Så då finns det två klänningar med samma armar. Men det var väldigt trivsamt. Då måste jag säga, det kändes
påklädd och vackert och representativ. Hur viktigt är det att man är i trenden? Alltså ärmarna var trendiga på den här tiden. Hur viktigt är det? Ja, det är klart. Man vill naturligtvis också skapa en klädning som är mer tidlös. Det är också en aspekt på detta. Men jag tror det blir bara så att en trend är just modern. Och så föreslår skräddaren det och så tycker man det är vackert. Jag väljer mer därför att jag tycker det är vackert. Och det passar mig och jag är inte så lång. Så att det är väldigt personligt val. Ingen modeslav? Nej, egentligen inte. Det har jag aldrig varit. Jag väljer det jag tycker jag passar mig bäst. Den gula färgen, är det en favorit? Det är en färg som jag tycker jag kan bära väldigt, väldigt bra. Och sen är det ju nästan svensk. Med serafinbandet kan man tänka sig. Så det blir också det är viktigt. Låt oss fortsätta till en annan mycket omtalad klänning, den svartvitrandiga. Ja, den härliga klänningen, det är alltså Nina Ricci. Och när jag såg den alltså syddes inte extra för mig. Men när jag såg den tyckte den är underbar, så då prövade jag den och den passade perfekt. Och så att ska jag säga, det är en klänning som bara är. Den bara är vackert. Och som alla kvinnor då faller man för en sån klänning. Och den är naturligtvis speciell med alla sina volanger och rosetter och så. Men jag tyckte den var väldigt härlig och djärv, det var det. Men det som är roligt med den här modellen, det är att jag har köpt samma klädning i ett komplett annorlunda tyg. En sommartyg med duvor, blåa duvor och det gröna blad. En helt annan klädning som jag också har använt en gång i Finland till exempel på statsbesök. Det är en sommarklädning. Samma modell och det ser helt annorlunda ut. Och det är fascinerande att se att man inte märker det. Alltså. Det är någonting helt annat. Bara på grund av tyget. Skor i färg? Skor i färg, det är väldigt viktigt. Det kompletterar ju hela bilden. Att man har klädning och skor och accessoarerna, att det stämmer. Det måste vara genomtänkt. Och jag vet att det är modernt att använda stövlar till exempel nu till aftonkläder, men det kanske vore lite svårt, så jag tycker nog att det ska vara vacker sko i samma färg, det tycker jag väldigt. Hur viktiga är accessoarerna? Ja, de är ju en kompletterande viktig del av hela klädning. Och här har vi en som är en av mina älsklingshandväskor som kungens syster, prinsessa Margareta, har broderat själv. Och det är underbart, det är alltså ängblommorna. Och det finns båda sidor. Den passar ju alltid till alla klänningar. Det där är ju inte den allra minsta, men det är inga stora väskor det här. Vad har man i en sån liten handväska? Nej, det man behöver. Vad det är näsduk. Läppstick. Kanske lite parfym. Alltid en liten notitsblock och penna. Det har jag alltid med. Och det är viktigt. Då kommer man ibland på essentiella saker som man kan skriva snabbt. Eller ett namn eller någonting man behöver ordna efteråt. Så det är väldigt viktigt. Och det får plats i mina små väskor. Får man använda solfjäder? De är underbara. Jag älskar dem. Och jag tycker det är väldigt praktiskt. Det där med airconditioning, jag är inte så god vän med airconditioning. Jag blir alltid förkyld efter detta. Men en så liten solfjäder, det har jag ofta med, särskilt när vi är i tropiska länder. Och jag tror den kommer att
göra comeback också. Helt fantastiskt. Jag förstår inte att man inte haft det förr. Nej, och det är många herrar som kommer närmare. Ja. Inte alltid en fördel. Så här har vi några av de ritningar som herr Bende har gjort. De första. Och här herr Sende som har gjort några ritningar. Och är alltså brudnäbbarna som jag har gjort. Det är underbara ritningar. Och det ser ut som att jag har 5 meter långa ben. Och så man måste också föreställa sig hur ser det ut på mig som är så mycket kortare. Så det ögat lurats lite. Men det är en konst också att rita. I quite like this one in particular. I think it's very slimming and very elegant. Hur är den här att ha på sig? Den är full av glaspärlor. Den är väldigt tung, det är riktigt. Det känns som nästan som en rustning. Men när man väl är i den så står man. Den är fantastisk. Det är som den svartvita, en klädning som bara är. Den är så elegant, den är diskret. Men ändå den syns på något sätt. Den svartvita syns ju också, men på ett annat sätt. Så den här drar mycket uppmärksamhet. Därför när man går så rör sig de här glaskristallerna. Men det är väldigt tungt, det måste jag säga. Att ta den på utlandsresor, den behöver nästan sin egen väska. Men den är härlig att bära, verkligen. Jag kan tänka mig att de där nätrustningarna, att det känns ungefär så. Och det var säkert, det är en mästerverk att syr en sån tyg med så många kristaller i. Men efter en dag i en sån klänning? Känns inte. Man drömmer inte om att få ta på sig en träningsoverall då? Den känns inte alltså. Det är fantastiskt. Så det är lite trolleri. Alltså dansa i den där kan ju inte vara lätt. Oh ja, det går alldeles utmärkt. Men det finns lite hemligheter också bakom det. Så att det är klart man måste kunna hålla i det också så man inte trampar på den. Så det är lite hemligt men det är väldigt praktiskt. Och vad händer om någon trampar? Ja, det låter förfärligt när de trampar på de här små glaskristallerna. Det gör riktigt ont när man hör det. Men ja, så här kan man rädda sin klänning. Den här klänningen är lite annorlunda än alla de andra. Varför? Ja, det är riktigt. Det var just det året som min far hade gått bort. Och han dog ju i oktober då. Och när det kom Nobel, då ville jag inte använda någonting som var så färgglad. Så då hade jag den här blåa klädningen. Sen när vi hade statsbesök från Luxemburg och storhertiginnan kom. Hon hette Josephine Charlotte. Och då kom jag ihåg den här vackra spetskragen som tillhörde drottning Josephine. Och därför tänkte jag, då ska jag använda det här. Och hon kände igen den med detsamma. Så det är mycket historik bakom den här. Och den är bedårande. Bedårande vacker. Hur viktig är klänningen för att man ska ha en riktigt trevlig Nobelfest? Man ska trivas. Man ska trivas i den. Den ska vara praktisk att bära. Den ska synas naturligtvis. Den ska visa att det är pomp. Att det är en särskild dag. Och det är ju så att man tittar, hela världen tittar på Nobel. Och på Nobelmiddagar och Nobelfesten och prisutdelning. Så det är en stor dag för Sverige. Så hela världen naturligtvis tittar också på klänningar.
Så nog är det viktigt att det är en vacker och stilig klänning som passar i en sån stor sammanhang. Har du någon favorit? Ja, det har jag ju. Det finns ju faktiskt en hel del som är fina. Men eftersom vi står här då, så är ju faktiskt den här ljusblå från 78 min favorit. Av Elizabeth Wondrake. Varför är det din favorit? Ja, i all sin enkelhet. Jag är nog lite för feg för de här Nina Ricci-kreationerna. Men den är enkel och lite glittrig så här. Men du är road av aftonkläder? Ja, det är väl svårt att komma ifrån att det är lite trevligt med glitter och glamour, faktiskt. They look very different to how she's wearing them. Seeing that they don't look so good, but the queen pulls it off very well. She looks really good. I'm kind of a comfort person, but I think I'd suffer for a little bit in one of those. Siva bröllopet. Första gången, sen hade jag den på Nobel. Men det är också en sån som bara sitter. Alltså. Det är bara... Är det museiföremål nu? Kommer de att användas igen? Eller vad har drottningen för planer? Ja, det är en bra fråga. Jag tycker de är så vackra och så välarbetade. Så att jag skulle nog gärna vilja bevara dem. Jag vill så gärna höja statusen också av de här konstverken. Så det visar mitt liv kanske lite. Det är kanske det som är det röda linjen. Ska vi tacka för oss? Tack så hemskt mycket.